Ja, velkommen til denne sommersamlingen her, denne søndagen her. Så fint å se hver enkelt en som er kommet. Nå har jo vært ferietid for meg og tilbake igjen, og fint å se at så mange har funnet veien denne søndagen her. Og vi skal synge sammen, og vi skal be sammen, og vi skal løfte Guds ord fram. Så vi gleder oss til det, å være sammen om Guds ord. Og vi skal begynne å synge sangen her om denne enkle, flotte koret. Så vi skal synge da: Vi vil hylle Jesus Kristus. Vi skal også synge: jeg er frifunnet, for skylden og straffen tok Jesus på seg. Jeg er frifunnet, Gud finner ingen skyld hos meg. Jeg er frifunnet, for skylden og straffen tok Jesus på seg. Jeg er frifunnet. Gud finner ingen skyld hos meg. For jeg er frifunnet. For skylden og straffen tok Jesus på seg. Jeg er fri
funnet, jeg er fri funnet. Gud finner ingen skyld hos meg, for jeg er fri funnet, jeg er fri funnet. For skylden og straffen tok Jesus på seg. Jeg er fri funnet, jeg er fri funnet. Gud finner ingen skyld hos meg. Vi skal synge videre. Navnet Jesus blekner aldri. Jesu namn, hvor skjønt det klinger, la det runge over jord. Intet annet verden bringer håp og trøst som dette ord. For den namn mitt i nattens mørke blinker som et fyrlys Jesu namn. Over hopplös seiler vinker in till frälsens trygge hamn. Och når solen Jesu navne lyser en, da den frelse skare synger høyt et spris i himmelen. Navne Jesus må jeg elske, det har sagt min sjel i brand. Ved det navnet fant jeg frelsen, intet annet frelse kan. Vi skal også synge sammen da. Min Jesus lever, derfor vil jeg leve.
Ska vi resa oss upp och be för möte här? Och är det vänner vi är här så kan du lyfta din hand där du står. Vi ska vara med där händer så går upp och Gud välsigne var enkelt en. Fick en någon som fick ett litet barn igår. Och vi ska be för föräldrarna. De upplevde ju att det var ju fint barn, men de har också sånt öppen ganespalte, så det var lite vanskligt för dem då. De har ju barn från förr. Så vi ska huska be för dessa människan. Och vi har ju andra också vi ber för, som det stadigt lägger fram i bön till Gud. Så vi här är det om var enkelt en. Så vi bara lyfter Herrens namn i samman upp i samdirektighet. Tack Herre för vi får vara samlat i ditt namn Herre och i ditt hus Herre. Tack för vi kan få låta i samman och lyfta upp det vidunderliga namnet ditt Herre. Det namnet som är över alla namn Herre. Det namnet som är liv i, det namnet som är kraft i, det namnet som är hälsa i, det namnet som är styrka i. Tack Herre Jesus för vi kan få lov för att lyfta upp ditt namn igen idag Herre. Och ge dig ära, för det är du som ska ha ära i denna tid, i den kommande tid, i evighet till evighet så ska du ha ära. För det du gjorde för oss på korset, Herre. Tack för du tog all vår synd på det, Herre. Tack för du tog all vår straff på det, Herre. Tack Jesus Kristus för du var villig till att ge ditt liv, Herre. Du gav ditt liv för oss, Herre, fullt och helt, Herre. Och jag tackar dig för att det var du som genom din död på korset öppnat en ny och levande väg för oss lika in till Guds hjärta. Och jag tackar dig, Far himmel, för ditt hjärta är öppet för oss i denna form idag. Tack för att du känner var enkelt en av oss, Herre. Du känner våra liv, Herre. Du känner allt som bor i oss, Herre. Och vi bara ber dig, Far himmel, i Jesu namn, Herre. Kom med din kraft och däck oss i denna form idag, Herre. Däck var enkelt en, Herre. Däck barna, Herre, Jesus. Och däck, Herre, tändåringen här. Vi ber dig att du ska däcka var enkelt en här med din nåde, Herre. Vi tackar dig för vi igen kan få lov, Herre Jesus, och bara be, Herre, för dessa olika bönnebegäringar vi har. Du ser dessa våra vänner i Ukraina som sliter, Herre. Du vet om dem, Herre. Sjukdomen i livet är deras, Herre. Och du ser våra vänner i Paris, Herre, som också sliter, Herre. Vi bara ber om du ska välsigna dem och styrka dem, Herre. Och vi bara ber dig, Far, himmelen, Jesu namn, för du ser också de upplöftade händerna i denna sal, Herre, i denna församling, Herre. Herre, du ser hjärtan, Jesus, och du ser allt som rör sig i våra liv här. Vi bara lyfter det fram för dig Herre. Och vi vet att du är mäktig att ta byrder Herre. Du är mäktig att ta allt det som vi bär på Herre. Tackar dig Jesus för det, för ditt dyrebara och ditt mäktiga namns skyld Herre. Så ber jag Far himmel för denna paret som har fått detta barn Herre. Du ser Herre Jesus detta som har skett Herre Jesus med detta barn Herre Jesus, för det var fött Herre. Men Herre, du ser lägena som ska göra ingrepp Herre. Ber jag Far att du ska ge dem kunskap och visdom till att göra det rätt Herre Jesus, till det bästa för barnet Herre. Vi ber om det Far himmel, så välsignar du bara föräldrarna Herre Jesus, och du välsignar för övrig familjen Herre. Det ber vi om Far i himlen i Jesu dyrbara och mäktiga namn Herre. Tack för vi kan få låta lovprisa dig och lova dig Herre. Tack för friheten vi har Herre. Tack för friheten vi har idag Herre till att lova ditt namn Herre. Tack för friheten vi har till att lyfta upp ditt namn Herre. Jag önskar att tacka dig för all godhet och all nåd Herre. Tack för beskyttelse Herre. Vi bara ber dig också Far i himlen Herre för de som är utsatt för detta virus Herre. Vi ber dig Far i himlen Jesus, håll viruset bort ifrån dessa människor Herre. Du vet vad det gäller Herre. Och vi tackar dig Far, för vi bara ber Herre att du ska se till de människor som upplever detta Herre. Och vi bara ber dig Far att de ska bli friska Herre. Vi ber om det Far himlen i Jesu dyrbara och mäktiga namn. Underfulla frälsare, tackar dig i Jesu namn. Amen. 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 Ja, varsågod och sitt ner. Välkommen till er som är kommit senare här i möte här. Så vi ska synge lite mer i samman, men för vi gör det ska bekäntgöra det som ligger föran. Onsdag så är det bön igen till samma tid klockan 7. Och nästa söndag så är det möte, inte sommarsamling, då är sommaren över, då barnen har börjat på skolan och så vidare, då är det möte igen, gudstjänste nästa söndag till samma tid. Så lägg detta på ditt hjärta. Och så har vi också fått besök av
Ludvig og Knut i 11., 12. og 13. September, og der er det også Knut vil ha da på lørdags ettermiddag, så vil han ha et emne om da endetiden, så da ville han ha det, så det blir jo interessant å høre hva han har å si, Knut Ådal og Ludvig Kars kommer her. Men vi skal synge her, og skal vi samle inn gaven i formiddag, og Gud velsigne hver enkelt en glad giver. Og vi skal synge da, på en høyde langt borte sto en gang et kors.
Vi skal dele Guds ord med hverandre i denne formiddagen også. Og det er det mest kjære vi har, det å kunne få lov til å dele det. Man tenker på at har Gud virkelig innfridd det han har lovet? Og har Gud innfridd løftene som han gav i det gamle testamentet? Vi vet at mange løfter ennå ikke er oppfylte, men de løftene som er oppfylte, det er jo det som gjør at vi er her i dag. De løftene er oppfylte. Når vi leser Guds ord, så leser vi om den fullkomne tilstanden som en dag rådet her på jord. Det var en, tenker deg, at det var en fullkommen tilstand som rådet på jorden. Det var det. Ut fra skriften så finner jeg det at det var en tilstand som var helt utrolig å leve i. Og det er jo det andre kapitlet i Første Mosebok, så leser vi om denne tilstanden som var der. Gud han hadde skapt Adam først. Og når vi leser dette så ser man også det at det var en tilstand som var helt utrolig der i Edens hage. Her ser vi Guds godhet og kjærlighet på en fullkommen måte. Det var fullkomment der. Det var ingen redsel. De var ikke redde for hverandre. Men de var virkelig levde i harmoni med Gud også. Gud hadde skapt alt til nytte i Eden. Til nytte for menneskene. Alt var der. Så tenker man, hvorfor var ikke mennesket fornøyd med det som var skapt der, og det Gud hadde gitt dem? De kunne spise av absolutt alt, unntatt av treet til kunnskap om godt og ondt. Det sa Gud, de ikke skulle spise. Det måtte være litt av en tilstand å vite det at man kan gå der. Å vite det at Gud er til stede. Hele tiden er han til stede. Aldri fraværende var han. Han var til stede i sammen med disse menneskene. Og vi skal lese litt i Første Mosebok og i det andre kapitlet der. Der står det slik. Første Mosebok, andre kapitlet. 16 og 17. Der sier Gud, og Gud Herren bød mennesket. Av hvert tre i hagen kan du fritt ete, står det. Kan du fritt ete? Gud, han hadde gjort det helt utrolig for dem. Det var frihet. En frihet som ikke vi på noen måte kan si at vi har i dag. De hadde fritt ete. Men så står det, men treet til kunnskap om godt og ondt må du ikke ete, for den dagen du rører det, eter av det, skal du visselig dø. Det var Herrens ord til dem. Kun ett tre, men alt andre, det var fritt for dem. For en tilstand. Jeg tenker mange ganger på, tenk hvilken tilstand disse menneskene fikk lov til å leve under. Men når vi kommer i tredje kapitlet, så ser vi det at, og vi skal lese der også, men så ser vi det at det var noe som var listigere enn alle dyr på marken, står det. Det står der, vi kan lese det fra vers 1 der i det tredje kapitlet, Første Mosebok 3, fra vers 1. Står det, men slangen, altså den vonde,
Här talar den bonde frister en taler här, så står det: men slangen var listigare än alla dyr på marken som Gud Herren hade gjort. Och den sa till kvinnan: har Gud verkligen sagt, dere ska inte äta något trä i hagen? Och så säger kvinnan någonting som inte är sant. Hon säger: kvinnan sa till slangen, vi kan äta frukten på trän i hagen, men om frukten på det träd som är mitt i hagen har Gud sagt, det ska inte äta den och inte röra den, för då dör det. Gud har inte sagt att det inte kunde röra vid det. Så han var listig nog att kunna få in en liten sån hilsen, inte rör den också. Men det hade inte Gud sagt. Gud hade sagt att vi skulle inte äta det. Vi hade inte kunnat röra vid det. Så det blev till att kvinnan, hon liksom, hon tog av det. Vi ska läsa vidare. Då sa slangen till kvinnan: det kom slett icke till att dö. Nej, men det var ju sant. Det var ju en sannhet också det. Men så kommer det vidare: men Gud vet att den dagen dere äter av det vill ögonen deras öppna, det vill bli slik som Gud och känna gott och ont. Kvinnan så nu att träet var gott att äta och att det var en lyst för ögonen, ett präktigt trä, siden det kunde ge förstånd, så tog hon av frukten och åt. Hon gav också sin man som var med henne, och han åt. Då blev bägges ögon öppnet och de skönt att de var nakna, så flättade de samman fikenblad och band dem om livet. Här är det något som sker med människan. Här är det människan upplever den tragedien som har följt människan sedan den gången det skedde. Det var något som heter samvittigheten vaknat till livet. Samvittigheten, den blev levande. Då skönte de det att de hade gjort något som inte var rätt. Då var det att de vek. Och det till och med, som det står i det syvende verset, då blev bägges ögon öppnat och de skönte att de var nakna. Vi hade läst i det första, andra kapitlet, det sista verset. Där i det 25 verset i andra kapitlet så står det: de var nakna, både Adam och Eva och hans hustru, men skammet sig icke, står det. Ifrån det ena ögonblicket till det nästa ögonblicket så inträder en ny situation i deras liv. Plötsligt så är rädslan kommit där. Plötsligt är allt omkring dem vanskligt att förstå. Då blev bägges ögon öppnet. Det är det som är samvittigheten vaknat. Men synden hade fått fotfäste människa, men Gud hade en plan för det som skedde. Gud har en plan. Och Guds plan är inte min plan och din plan, men Gud hade en fullkommen plan för människan. Och i det tredje kapitlet där vi, och i det 15 verset, så står det, ja, som står där: och vi sätter fiendskap mellan dig och kvinnan, mellan din ett och hennes ett. Han ska knuse ditt hode och du ska knuse hans häl. Han ska knuse ditt hode. Han ska knuse ditt hode. Vem var det som skulle knuse den ondes, slangens hode? Var det jag eller du? Nej, vi hade ingen möjlighet till att göra det. Alene en som kunde göra det, och det är Kristus som kunde göra det. Ingen andra kunde göra det. Vi ska stoppa lite här med det här. Men gå över till löftet som blir till Abraham. Det är också viktigt att få med sig i denna sammanhang. Nu vet vi det att Abraham, han kom lång tid efter detta som skedde där i Edens hage. Men vi ska läsa där i det första Mosebok 12 kapitlet. Första Mosebok 12, från vers 1 till och med vers 3. Första Mosebok 12, vers 1-3. Och Herren sa till Abraham: dra bort från ditt land och från din släkt
och från din fars hus till det landet som jag vill visa dig. Jag vill göra det till ett stort folk. Jag vill välsigna dig och göra ditt namn stort. Du ska bli en välsignelse. Jag vill välsigna dem som välsignar dig. Och den som förbannar dig vill jag förbanna. Och i dig ska alla jordens släkter välsignas. För ett löfte. Abraham får del i. I detta löftet här som Abraham får. Det är allt dig. Och det är allt mig. Det är allt oss. Det är allt ett värt människa på den jord. Detta löfte som Abraham får. Jag vill välsigna dem som välsignar dig och den som förbannar dig vill jag förbanna och dig ska alla jordens släkter välsignas. Ofta så är det de två första linjerna som vi citerar. Och då är det att vi citerar detta som om Israel. Men det står nog mer. Och det är detta sista den sista här i detta vers här. Och i dig ska alla jordens släkter välsignas. Tänk att alla är inbefattet. Alla människor på den jord vi lever i dag är inbefattet i detta flotta verset. Så tänker man på det att ja men när det skedde detta? När det blev det uppfyllt? Det gällde inte bara hans efterkommare. Det gällde alla människor. Fullbyrdelsen av detta löfte skedde vid Jesu död på korset. Vi ska gå till Galaterbrevet. Ska vi gå till Galaterbrevet kapitel 3. Och vi ska läsa lite tillsammans där. Galaterbrevet kapitel 3. Vi läser lite sammanhängens skyld här ifrån vers 6 läser vi. Det står här. Det är som med Abraham. Han trodde Gud och det blev regnat ham till rättfärdighet. Därför ska det veta att de som har tro, det är Abrahams barn. Då skriften förutsåg att det med tro Gud rättfärdiggör hedningen, förkynte den på förhand detta evangelium för Abraham. I dig ska alla folk välsignas. Så blir då de som har tro välsignat med den troende Abraham. För alla de som håller sig till lovgärning är under förbannelse, för det är skrevet. Förbannet är världen som hänger på ett... Förbannet är världen som icke håller fast vid allt det som står skrevet i lovens bok, slik att han gör det. Och att ingen blir rättfärdig för Gud vid loven, det är klart. Den rättfärdiga tro ska leva. Och loven har inte något med tron att göra, men det är där det heter. Den som gör det ska leva vid det. Så kommer det. Kristus köpte oss fri från lovens förbannelse vid att han blev förbannelse för oss, för det så skrevet förbannet är världen som hänger på ett trä. Så kommer det. Detta skedde för att Abrahams välsignelse skulle komma till hedningen i Kristus Jesus, för att vi vid troen skulle få anden som det var gitt löfte om. Och det skedde för att Abrahams välsignelse kom till hedningarna. Så genom Jesu död på korset så är det nettopp det som sker. Den välsignelse som Abraham lovet och det löfte som blir gitt, det blir uppfyllt genom Jesu död på korset. Han döde för alla. Som det står i Johannes 3 så läser vi om vad det står det här. Vi kan gå dit och bara se vad som står där i Johannes kapitel 3. Vad som står där. Gott att få med sig. I det tredje kapitlet där så är det Jesus talar med Nikodemus och då säger han det slik där. Och ingen är i vers 13. Johannes evangelium 3, 13. Då står det. Ingen är steget upp till himlen utan han som är steget ner från himlen. Människosönnen som är i himlen. Och liksom Moses upphöjde slangen i örkenen, slik ska människosönnen bli upphöjd, för att världen som tror på ham ska ha evig liv. Upphöjd. Och så, slik som Moses lagade denne serafslangen eller denne slangen, kobberslangen, och hängde på en stang i leiren, så
at disse giftige slangene skulle vike. Så dermed så har det skjedd et fullkomment verk på Golgata. På Golgata skjedde et fullkomment verk. Og i Kolossenserbrevet skal vi også lese, i forbindelse med dette med hva som skjedde. Dette med at også at Jesus, han avvæpnet makten og myndighetene. Det står det i andre kapitlet, og vi leser det sammen. Kolossenserbrevet 2, 13-15. Også dere var døde ved deres overtredelse og uomskårne kjød, men Gud gjorde dere levende sammen med Kristus i det han tilgav oss alle våre overtredelser. Han utslettet skyldbrevet mot oss som var skrevet med bud, det som gikk oss imot, det tok han bort, da han naglet det til korset. Han avvæpnet maktene og myndighetene og stilte dem åpenlyst til skue, da han viste seg som seierherre over dem på korset. Der var det Jesus, eller Gud, gjorde det som ingen andre kunne gjøre. Der var det at slangens hode ble knust. Der på Golgata kors ble det knust. Hvorfor er det? Jo, vi skal lese da også i Johannes første brev, og i det tredje kapitlet, og i vers 8. Johannes første brev, kapittel 3, og vers 8. Der er det, det står det. Den som gjør synd er av djevelen, for djevelen syndet fra begynnelsen av. Men, så står det videre, til dette ble Guds sønn åpenbaret for at han skulle gjøre ende på djevelens gjerninger. Han skulle gjøre, ikke jeg eller du. Det er kun en som hadde makt til å oppfylle det, og det var Jesus Kristus. Han kunne gjøre det. Og i Efeserbrevet, i det andre kapitlet, vers 13-16, Efeserbrevet, 2, 13-16. Der står det slik. Men nå, i Kristus, er dere som før var langt borte, kommet nær til ved Kristi blod. For han er vår fred, han som gjorde de to til ett, og brøt ned gjerdet det skillevegg som skilte dem, fiendskapet. Da han bød ved sin Men sitt kjød avskaffende lov så kom med bud og forskrifter. Dette gjorde han for i seg selv å skape de to til et nytt menneske, slik stifte fred. Og i ett legeme forliker den begge med Gud ved korset, for der drepte han fiendskapet. Hvilken mester vi har! Jeg kunne ikke ha gjort det, du kunne ikke ha gjort det, men det var en som kunne gjøre det, og det var Jesus Kristus. Han var det. Og det er det som han sier at i det 16. verset, i ett legeme forliker den begge ved Gud ved korset. Altså jøder og hedninger ble ett gjennom Jesu Kristi død på korset. Der er det at vi har samme far. Og Hebreerbrevet, i det 10. kapittelet, Hebreerbrevet kapittel 10, skal vi se litt av hva forfatteren sier der, som antakelig er Paulus, men vi Der står det i brevet kapittel 10, og fra vers 19 og 20 står det. Brødre, søstre med, vi har altså Jesu blod, frimodighet til å gå inn i helligdommen. Til den har han innvidd for oss en ny og levende vei gjennom forhenget, det er hans kjød. Tenk hvilken mulighet vi har. Tenk hvilket forrett vi har som Guds barn. Å kunne tre fram for Gud med frimodighet. Det står her. Brødre, vi har altså Jesu blod, frimodighet til å gå inn i helligdommen. Så vi har en rettighet vi har fått del i på grunn av den velsignelsen som vi fikk del i gjennom Jesu Kristus. Den velsignelsen som Gud talte til om Abraham kom til oss gjennom Jesus. For et liv vi har fått del i. Gjennom at Jesus knuste slangens hode har vi fått adgang til Guds hjerte. Det står det. Altså, vi har fått avgang til hans hjerte. Guds hjerte er åpent for oss, hver enkelt det. Gjennom at Jesus knuser langes hodet har vi fått avgang til Guds hjerte, og en gjenopprent rettelse har funnet sted. En gjenopprettelse. For om vi ikke opplever
at det er Edens hage på jord, så vi, hver enkelt en av oss som har tatt imot Jesus Kristus, vi har gått over ifra mørke til lys, ifra død og til liv, ifra Satans makt og til Guds makt. Vi har erklært å bli Guds barn, som det står i Johannes evangelium, det første kapitlet, og i 12. vers står det, alle dem som tok imot ham, gav ham rett til å bli Guds barn. Så vi er barn av han som er skaperen. Synden er sonet, og gjelden er betalt. Tenk at noe som er betalt, som ikke du skal betale for, men som er betalt, det er betalt for deg, for meg, for hvert et menneske. Og i det 9. kapitlet i brevbrevet, så snakkes det om et testamente. Og jeg sier at etter min far døde og etter min mor døde blir aldri skrevet, eller før de døde så blir aldri skrevet testamentet. Men her har vi et testamente som er for oss alle sammen. I det 9. kapitlet i brevet, kapittel 9, og vi leser det fra det vers 15 til og med 26. Derfor er han mellommann for en ny pakt. For at de som er kalt skal få den evige arv som var lovt etter det har funnet sted en død til forløsning fra overtredelse under den første pakt. For når det gjelder testamentet er det nødvendig at det blir godt gjort at den som opprettet det er død. For et testamentet blir først gyldig når han dør, siden det aldri trer i kraft så lenge den som er opprettet det er i livet. Derfor ble heller ikke den første pakt innviet uten blod. For da Moses hadde kunngjort for hele folket, alle budene står i loven, tok han blodet av kalvene og bukkene, sammen med vann, skar lagen rød ull og isop og stenket på det, på selve boken og på folket. Og sa, dette er paktens blod, den pakt som Gud har opprettet for dere. På samme måte stenket han også blod på teltet på alle kar som blir brukt ved gudstjenestene. Etter loven blir nesten alt renset med blod, og uten at blod blir utgitt, blir ikke synd tilgitt. Det er altså nødvendig at avbildet av de himmelske ting blir renset ved slik, men selv de himmelske ting må bli renset ved et bedre offer enn disse. For Kristus gikk ikke inn i helligdom som var gjort med hender, og bare er et bilde av den sanne helligdom. Han gikk inn i selve, legg merke til, inn i selve himmelen, for nå åpenbares for Guds åsyn for vår skyld. Han døde. Testamentet er opprettet. Var opprettet før dette. Testamentet er gyldig, satt ut i kraft. Så vi har adgangen til Gud, som det står. Han gikk inn i selve himmelen for nå åpenbares for Guds åsyn for vår skyld. Og så står det videre. Heller ikke gikk han inn der for å offre seg selv flere ganger slik ypperste prestene hvert år går inn i helligdommen med fremmed blod. I så fall måtte han ha lidd mange ganger fra verden ble grunnlagt. Men nå er han blitt åpenbart en gang ved tidens ende for å bortta synden ved sitt offer. En gang. Halleluja. Tenk det at det har skjedd. Vilket liv vi har fått del i. Jeg og du, vi kunne ikke på noen måte gitt oss dette selv, uten at vi får del i det. Så Gud har virkelig innfridd sine løfter til det fulle. Han har innfridd det han lovte, det han har gjort. Som vi leste om i det gamle testamentet, både i 1. Mosebok 3:15 og i 1. Mosebok 12:3. Gud har innfridd sin løfte i Kristus. Det er i Kristus alt har blitt gjenopprettet. Ved at han kom, ved at han døde, ved at han stod opp igjen, og ved at han sitter ved Faderens høyre hånd. Og vi skal til slutt lese i Efeserbrevet, første kapittel skal vi lese. Bare for å understreke dette som Paulus, i den gamle oversettelsen 1930, så var det ikke fantes ikke et komma ifra vers 1 og langt, nesten til hele kapitlet. Det var bare komma, uten et punktum. Det var liksom, en kamerat av meg, han kunne det utenatt. Han siterte det utenatt, han er hjemme hos Herren nå. Han siterte det kapitlet utenatt, han har lært seg det utenatt.
Och där står det då ifra vers 1, så ska vi läsa sammen till slut här. Paulus ved Guds vilje, Jesu Kristi apostel till de helige Efesus som tror på Kristus Jesus. Nåde vare med er och fred från Gud vår far och Herren Jesus Kristus. Lovet vare Gud, vår Herre Jesus Kristi far, han som har välsignat oss med all åndelig välsignelse. Lägg märke till det. Han som har välsignat oss med all åndelig välsignelse i himlen i Kristus. För i ham har han utvalt oss för, och lägg märke till igen, han har utvalt oss för världens grundlagt, för att vi skulle vara helige och ulastliga för hans åsyn. I kärlek har han förutbestämt oss till att få barnekår hos sig vid Jesus Kristus efter sitt fries viljes råd, till pris för sin nådes härlighet som han gav oss i den älskade. I ham har vi förlösning med hans blod, syndernes förlåtelse efter hans nådes rikdom. Denne nåde har han gett oss i rikt mål med all visdom och förstånd, då han kunngjorde oss sin viljes hemlighet efter sitt frie råd som han förutfattat hos sig själv om en hushållning i tidens vilje och samla allt till ett i Kristus, både det som är himlen och det som är på jorden. I ham har vi förlösningen vid hans blod, syndernes förlåtelse efter hans nådes rikdom. Och så står det, denne nåd har gett oss i rikt mål. Nåden är inte en sovepute, men nåden har vi fått del i. Vi har fått del i noe. Och det är så gott att veta det, som han säger i det andra kapitlet, vers 8, som man kan och citerar så ofta. För av nåd är det frälst vid tro, det är inte av det själv, det är Guds gave. Vi har frälst vid tro på Kristus, Jesus. Och då, som han säger här då, att för vi ham har han utvalt oss för världens grundval blev lagt. Hvordan går det an å si noe slikt? Jo, som jeg sier, til å begynne med, Gud ville innfri sine løfter i Kristus Jesus. Det er ham det gjelder. Det er Kristus vi får del i. Vi får del i frelse. Vi får del i det evige liv i ham. Vi får del i velsignelsen i ham. Vi får del i alt i Jesus Kristus. Alt har vi fått del i gjennom ham. Ikke uten Jesus, men i Jesus Kristus har vi fått del i velsignelsen. Han har velsignet oss. Gud, vår far, har velsignet oss med alt det åndelige livet som vi kan få del i. Vi kan fryde oss og glede oss i frelsen på grunn av vår navn er skrevet i livets bok. Vi har gått over fra noe til noe. Ikke at jeg i min egen kraft og makt kunne gjøre det, men han tok meg opp ifra fordervelsens dynn og satte mine føtter på en klippe, som det står i Salme 40. Det står det klart. Han dro meg opp ifra fordervelsens dynn og satte mine føtter på en klippe. Han gjorde og la i min munn. Han la i vår munn en ny sang. Og den sangen gjelder Golgata. Det gjelder blodet. Det gjelder alt det som vi fått del i, så vi kan få lov til å synge og ære hans mektige og dyrebare navn. Tack Herre, för du har tagit hand om oss till en dag. Tack för du har välsignat oss. Tack Far himlen för du har satt oss över i ett rike som aldrig förgår. Tack för du har satt oss över i din älskade söns rike. Ett rike som är evigt. Tack dig Far himlen för vi har något som väntar oss Herre. Tack för himlen väntar oss Herre. Tack för vi vet att vi ska dit. Och vi vet att din genkomst står för dörren, då du ska hämta den brud som, och den menighet som du vantar med ditt eget blod. Tack Herre för du kommer snart här. Tack för att vi får del i detta liv här. Vi kan få låta fryda oss och glädja oss över frälsen. Vi får glädja oss över att vi har fått del i något som inte vi var förtjänt här. Ingen av oss har förtjänt till detta livet. Men av nåde så har vi fått del i ett liv, Herre, som du gav för oss, Herre. Du gav ditt liv för oss, Herre. Du köpte oss, var enkelt en, så köpte du oss med ditt dyrebara blod. Och jag önskar att tacka dig för kraften i ditt blod, Herre. Som det står, där som vi vandrar i lyset, liksom du är i lyset, så har vi samfund med varandra. Och Jesu, Guds söns blod, rensar oss ifrån all synd. Tack Herre för att vi kan få lov att leva i denna tillvärelsen här och vite det, att ditt blod rensar oss ifrån all synd. Dyrbara frälsare, tack dig och pöj dig i Jesu dyrbara namn.
Tack för att du välsignar var enkelt den fortsatt den idag. I Jesu dyrbar namn. Amen. Vi ska synge nå salje visshet, Jesus är min.
Skal vi reise oss opp? Skal du, Eilif, komme fram her, og så er du med og ber til Gud til slutt. Eilif, så bare kom her. Bare be. Ja, takk, kjære Jesus. Takk for det budskapet vi har fått hørt. Og takk for at du er den samme i dag som du var da du kom til den jord. Vi priser deg for det du har gitt oss gjennom ditt ord. At vi har evig liv og en glede å gå i vår møte, Jesus. Når vi en gang skal forlate denne jord, så skal vi vite det at vi er frelst av bare nåde. Og at du vil ta imot oss alle sammen, Jesus. Alle som har sagt sitt ja til det, de skal få lov å komme. Og vi vil prise og takke deg, kjære Jesus, for at du er den som du har sagt å være. Og så er du iblant oss i denne stund, i denne formiddag, så har du talt til oss alle, Herre. Og så vil du velsigne og bevare oss den veien vi har igjen. Vi vet ikke hvor lenge vi har igjen på denne jord, for at du kommer igjen, men hjelp oss å være på den rette veien og på den rette side når du kommer. Vi priser ditt navn, du som er veien, du som er sannheten, og du som er livet. Det er du som er livet for oss, Jesus. Og vi skal få prise og takke det gjennom en lang evighet som aldri skal ta slutt. Vi priser ditt mektige navn. Halleluja. Takk, Jesus. Takk for alt det du gjorde da du døde på korset for oss alle sammen. Vi skal takke og prise deg gjennom en lang evighet, og det er da vi ser frem til du skal snart komme igjen. Takk, Jesus, for vi har ditt ord å bygge våre liv på, og vi skal få ære og prise det i all evighet. Amen. Amen. Ja, da vil vi få si hverandre takk for i formiddag. Og det er jo noe etterpå, men også husk, der er det disse reglene, der er spriting når du skal drikke kaffe her og slik, så du har det også. Du har disse reglene her da, så vi bare sier takk for i dag, og vel hjem alle sammen, om du ikke stanser igjen, så, men vi bare husker å be for andre fortsatt.